tackar, tackar. Ja. Hoppas det smakar bra. Och ni är taggade nu att lyssna på två föredrag till. Och sen kommer vi avsluta då med en liten diskussion och sammanfattning här. Så hoppas jag att ni sparar era frågor. Och sen blir det lite provkörning här ute. Jag vet att vi har en elbil, Fiat 500 här ute. Vi har en Nibel Trigo. Och en cykel då. Nu, Thomas, får du prova på riktigt. Ja, trots att det regnar, vi kan ju faktiskt köra lite fritt här inne också. Sen har vi en batteridriven trimmer och sen kan man titta på några elskotlar också. Och vi får ju presentera Torbjörn Sundström här från Ale Lion som ska prata om vad man kan hitta på med litiumbatterier. Som sagt, Torbjörn Sundström. Bara ett inhopp här. Vänligen stäng av era mobiler nu då. Det har jag enklare för då, för jag glömde min hemma. Som sagt, Torbjörn Sundström heter jag och kommer från Alelion Batteries i Nödinge. Än så länge. Vi flyttar om 2 veckor till Mölndal. Jag kommer att berätta lite mer om företaget om jag får tid i slutet här. Det beror ju på den stora klockan. Det här är två stycken herrar som betyder mycket för oss i batteribranschen. Alessandro Volta, han tänkte ut hur man lagrar elektrisk ström kemiskt i en galvanisk cell. Och det gjorde han 1798. En italiensk greve för övrigt som han höll på med vetenskap redan då. Den andra personen här, professor John Goodenough, vilket härligt namn. Verksam, numera pensionär, men då verksam på Texas University. Han ligger bakom väldigt mycket av de moderna litiumbatterierna som vi använder idag. Och han lever än, så att säga, men han är väl i 80-85-årsåldern och något sånt. Så att, de här två personerna är viktiga i vår värld. Det är då som herr Goodenough har kommit med. Det här är egenskaper på batterier kan man säga. När man jämför då litium med traditionell teknik, i första hand bly i det här fallet. Allting är bättre. Det har verkligen hänt en sån här technology trigger som man säger. Energidensiteten är minst 4 gånger bättre. Storleken är ungefär hälften om man tittar på fysiska volymen. Cykellivet går ju att diskutera på många sätt, men i alla fall 6 gånger bättre och i många fall 10 gånger bättre än bly. Urladdningsströmmarna är rejält mycket bättre, också varierande mycket, men i det här fallet 4 gånger. Man kan ladda dem kanske 4 gånger snabbare, så allting är bättre. Dessutom är självurladdningen, ska det stå där, självurladdningen. Den var bra. Var det sen Freudens? Det är också mycket bättre, man kan alltså lägga de här batterierna på hyllan en lång stund och det händer liksom ingenting, utan man behöver inte gå dit och mellanladda så om man gör systemet. Så allting är bättre, utom en grej. Det har kommit tillbaka här i några olika omgångar här under förmiddagen. Pris per wattimme är någonstans 4-6 gånger dyrare än vad det är motsvarande bil. Och det är klart, alla de här nyttorna då ska ju uppväga den här prisskillnaden. Och det är där vi kämpar allihop i den här branschen. Det finns ingenting som är lätt när det gäller det här. Normalt sett kan man säga att om det är 10-20% dyrare så går det att motivera mervärden, men det här är alltså 4-5 gånger dyrare, vilket är en enorm skillnad. Alla här vet vad det här innebär egentligen och varför det tar tid. Även om vi är överens om att det är en kommande marknad, det kommer att hända, men det här finns en liksom liten broms i det hela. Så, vi har fokuserat oss på eltruckar, materialhanteringsbranschen, inomhusapplikationer i första hand. Den uppenbara frågan då, givet allt detta, nu när vi har så väldigt bra teknik. Hur ska vi kunna erbjuda en lösning som skapar tillräckligt mycket värde för att motivera kostnadsskillnaden? Det är ju precis det som är frågan. Hur ska vi ta alla de här bra tekniska fördelarna och göra någonting som skapar kundvärde så den här kunden faktiskt är beredd att ta emot en faktura faktiskt? Det är där det ligger. Så det magiska tricket. Om det nu är 4 gånger dyrare, så varför inte sälja en fjärdedel så mycket? Det är hela inomhusbatterierna det här. Det är nämligen så att tack vare egenskaperna i litiumbatterierna så kan man fortfarande köra trucken. Den har fullt bestanda, fungerar jättebra. Man måste ladda lite oftare, det är det egentligen enda beteendeändringen vi vill ha till. Men du får alla nyttorna av litium och man använder nyttorna för att skapa den här möjligheten egentligen.
Det gör att priset kommer kanske inte bli exakt samma. Det kan hända att det skiljer någonstans mellan ingenting och upp till 20, men troligtvis 40% dyrare. Så det är det vi ska räkna här. Men det är en väldig skillnad mellan 40% och 4 gånger. Så vi ersätter i princip ett 400 ampere timmars batteri med ett 100 ampere timmars batteri om man ska prata batterispråk. Det väljer vi inte göra så mycket för att det är ingen som begriper det där ändå. Lagerchefer har ingen aning om vad vattimme är i den här per timme och det är fullständigt förvirrat. Så vi talar om att du kan göra det du ska, ladda lite oftare så kommer allting att fungera och du får alla nyttorna med det här, framförallt underhållsfrihet. Vad är det då för fördelar? Jo, egenskaper, vi kan matcha det på det här sättet. Här är egenskaper för litiumbatteri. Jag vet att det är svårt att se en sak. Eller ser du? Jag ser tydligt. Ja, fantastiskt. Egenskaper låg vikt. Har vi 4 gånger då. Har vi någon nytta av den, en eltruck? Nej, det har vi faktiskt inte. Utan det kan man se som att det finns en utmaning och en möjlighet så att säga, för trucktillverkare att göra en bättre truck genom att man inte behöver ha den här vikten. Då. Men idag som de är konstruerade så måste vi ändå ha motvikt i våra batterier. Så det var inte så bra just det där. Däremot att man kan köra med maximal effekt, alltså den här urladdningsegenskapen, har vi full nytta av när det gäller att batteriet faktiskt aldrig tappar. Utan det har full spänning hela vägen tills man laddar. Snabbladdning, det går att ladda väldigt fort. Det är att vi kan faktiskt få in mycket energi på en kafferast. På 15 minuter kan vi få in mycket energi i det här. Lång livslängd, ja naturligtvis färre batteribyten, det har vi inte inne på förut. Det är säkert, bland annat så pratar vi om litiumjärnfosfats säkerhetsegenskaper förut här på förmiddagen. Det använder vi här genom att vi behöver faktiskt inte ha några speciella labbrum hos kunderna. Det går bra att ladda det var som helst. Det finns inga gaser som kommer att spridas, det finns inga knallgaser exempelvis om man pratar om det. Dessutom är det så då att lagstiftningen säger att ett labbrum för en eltruck måste vara helt avskilt så långt bort ifrån ett personalrum som möjligt. Så när du ska åka och fika måste du åka och ställa den någon annanstans om du ska ladda då, än du gör när du sitter och fika, vilket har kör och gångtider som kommer in. Låg volym, ja det använder vi för att skapa plats för en inbyggd laddare så du slipper ha en speciellt laddrum för det utan du kan ta med dig laddaren i batteriet. Du får en 230 laddare precis som en elbil. Inga miljöfarliga material är naturligtvis, man har inga miljögifter som man sprider ut och dessutom inga miljöavgifter heller. Så det här är korresponderade nytta, litiumteknik, pengar hos våra kunder. En annan bild som säger samma sak då, det här innebär då egentligen att personalkostnaden på grund av att man slipper bevaka och mäta spänningen på batterierna, extra gå- och körtider försvinner. Produktionsbortfall på grund av laddningsbehov, så att man måste sacka så mycket som man måste åka mellanladda lite grann för att den ska hålla spänningen uppe. Hela underhållsdelen, behöver inte fylla vatten på den, behöver inte kontrollera, du behöver inte ta ner och plocka isär och grejer. Kostnaden för separat laddrum. En av våra ägare, det är IKEA. De berättar ju om vad det kostar att ha ett laddrum i Tokyo. Alltså kvadratmeterpriset för den ytan där man har det här. Extremt hög. Inköp är ju som det är. Tittar man på batteri, alltså litiumbatterisidan då, så är det inköpskostnaden. Den är lite högre, men det andra försvinner helt. Och det innebär att våra kunder känner igen det här någonstans mellan 3 och 9 månader. Jag tycker det är ganska bra. Men det är inte alla kunder som kan ha detta. Batteriet är trots allt mindre. Och ni som är batteribranschfolk vet det, att det är klart att energin kan ta slut. Så det här utgår alltid från vad kunden faktiskt gör med sin truck. Det är den trucken, där tjänar vi så här mycket. Så hur stort batteri måste du ha? Och det här gör vi helt enkelt genom att mäta upp applikationer. Vi sätter in en liten datalogger hos kunden i sin vanliga blytruck. Mäter upp hur körs den, vilka strömmar är det, hur länge står den still, vilka möjligheter har vi till det här vi kallar opportunity charging, då, alltså ladda när det finns möjlighet. Och så tar vi reda på att det här kommer att fungera. Och dessutom så tar vi reda på vad kunden tjänar på det. Och då har vi naturligtvis enklare att motivera priset. En sån här kurva kan se ut så. Det här är ju körningar med lite varierande last. Här står den still, den inte laddas. Och så går det så. Och sen så har man då en laddningsperiod som kanske här är typiskt klockan 9, en kafferast. En lunchrast kanske på en timme någonstans. Och sen så har man då en kafferast till på eftermiddagen. Och sen så har vi en nattladdningsfas då. Där vi faktiskt räknar med att den här lugnt och fint kan balansera och ladda. Och då behöver vi inte snabbt.
knabblade. Översatt i state of charge, alltså laddstatus här, så är den gråa i blykurvan, den börjar ju på fullt och så går den neråt någonstans när man laddar upp den beroende på applikation. Och det gröna är motsvarande litiumkurva, att man ser att man laddar här på lunch. Och på. Totalt sett så minskar det ju över dem. Vi kompenserar så att säga att det är litet genom en mellanladda. Och sen så på natten så laddar man fullt igen, lugnt och fullt. Användningsfallen som vi siktar på nu med våra produkter är framförallt sällanvändare upp till max 2 skift per dygn. Här ser man nyttjandegrad egentligen på hur mycket man använder och här är medelstrecksförbrukning per dygn egentligen. Så längst upp i hörnet här så finns det något som heter dygnet runtkörning eller 24/7 eller vad man kallar det. Där har man traditionellt sett idag batteribyte. Så du har 2 batterier per tryck och så byter man, eller 3 batterier per tryck och så laddar man lugnt och fint och så byter man. Det där kan vi också göra, men vi gör det inte idag. Vi har inga produkter för det idag, utan där räknar vi att vi ska teknikutveckla det ihop med truckleverantörer. Det kräver väsentligt snabbare laddning än vad vi har idag i de här helt täta lådorna som vi har här idag. Men det här är en stor marknad. Den dygnet runtkörningen sägs av de som vet ungefär 30% av marknaden, så att det är 70% på kvistat sätt. Konceptet ser ut så här. Det är ett batteri som är så litet det går. Finns i storlekarna ungefär lite knappt 100 upp till knappt 200 ampere timmar och 24 volt i början. Utifrån den så kommer den 230 stall så laddar man inbyggd i det batteriet och sen så ut kommer den 24 volt till truppen med normal handske. Det finns ett tråg med motvikt i som ligger utanför batteriet. Det här tråget, det finns väl ungefär 400-500 olika varianter av tråg. I storlekar och ihopfättningar och låsningar. Även om det är samma mått så kan det vara olika låsningar beroende på trucktyp. Så vi räknar helt kallt med att det måste specialbeställas för varje truck om man inte kan återanvända redan befintligt. Motvikten kommer naturligtvis som minimikravet på trucken. Och sen så finns det behov av indikering också i och med att spänningsurladdningskurvorna ser olika ut mellan litium och bly som jag vet. Så måste vi kunna tala om laddstatus på ett annat sätt. Och antingen gör man det i batteriet eller så drar man ut en liten display som talar om detta på ett bra sätt. Det här kan man titta på om 2 veckor. 22 maj så kommer vi lansera det här på transport- och logistikmässan här i Göteborg. Går ni in på vår hemsida så kan ni printa upp biljetter dessutom så att få den information som krävs. Då kommer vi visa upp hur det här ser ut på riktigt. Så här. Produktionsstart är planerat årsskiftet 2012-2013 och sen så kör vi fälttester under hösten egentligen. Så det här är vårt Easy Power-koncept. Får jag lite tid kvar? Ja, 2 minuter. 2 minuter. 2 minuter av Halleluja Bertels. Vi kom ju faktiskt härifrån. ETC grundade något som heter ETC Bertels 2006, var det Robert? Som sedan bytte namn då till... Första uttalet var Ale Lion, som vi redan hörde. Sen har vi kommit på att det är lite svårt att blanda på språk i ett ord, så nu kallar det Lelian. Det vi gör är i alla fall att, ja, man kan ta den här första historien egentligen då. Grundidén var att vi skulle tillverka litiumjonceller. Och vi förberedde det ganska rejält under 2006-2007. Fram till egentligen 2008. Där vi tog ett beslut om att vi väntar med det, utan vi börjar med den delen som är att köpa celler, göra all elektronikprogramvara, montering och kundleverans. Då. Så där startade vi sommar 2008 med det. Bland det första stora projekten vi gjorde så var den här elbilen vi kan köra idag här, där vi har batterierna till den Fiat 500. Sen har vi även gjort projekt inom energistyrning för solceller med vindkraft och med batteribankar och sådana saker. Och det senaste nu då, det här är ju materialhantering som är en stor del. Och den andra delen vi gör det är off-highway-maskiner som vi säger. Alltså en större arbetsfordon som är eldriven. Vi har bland annat ett antal maskiner som går på flygplatser. Och helt enkelt kör ut flygplan till startplattan och sådana här flygplanstraktorer. Det senaste som har hänt här nu är att vi har faktiskt licensierat ut vår teknikplattform till en företag som heter Paragon i Tyskland som är en bildelstillverkare, som en leverantör till fordonsindustrin inom elektronik som kommer att börja sälja vår teknik i Tyskland till bilindustrin. Produktionen av alltså, vår batterier, monteringen av celler och så, det görs av ett företag i Åtvidaberg, så att den produktionen har vi inte själva.
Och dit flyttar vi om 2 veckor. Strålande. Tack för det. Tack för det. Jag tror jag följer redan. Då är det dags för att ha lite ner.